that's it. Vi tar den och en till kanske. Ja, kan vi göra. And then wire the wall. Ja. Ska vi fortsätta med en låt som heter Indian Giver.
kör det. Ja, då kommer sista låten. Och tusen tack för att ni kommer lyssna. Tack så mycket. Och den heter då The Way Back Home. Never seem to find the way.